Jag heter Claes Wemgård. Jag sitter på vårt kontor i Göteborg och jobbar med molntjänster och Revit mot arkitekter och alltså byggbranschen i helheten. Jag tycker när man tänker på BIM and Beyond så tänker man först och främst på vad är BIM idag och vad har det varit? För det är ett begrepp man har pratat om i många år. För många har det ju liksom varit synonymt nästan med 3D-projektering. Man har gått från AutoCAD 2D till 3D-projektering så tänker folk att nu gör vi BIM. Men egentligen så är det ju först nu när vi börjar lägga på data och information i de här 3D-modellerna att vi liksom blir BIM på riktigt. Och det tycker jag egentligen kan tolkas som BIM and Beyond. Och det är ju möjliggörs mycket på grund av den nya teknologi vi har. Vi har möjlighet att lägga upp data och modeller i molnet och där kan vi göra dem tillgängliga. Dela dem för fler aktörer i projektet och man kan också göra den här datan tillgänglig för personer. Samtidigt så är det en avancerad data IT-logistik så det kan uppfattas komplicerat för många. Och där har vi som Symmetri en väldigt viktig roll att hjälpa folk med att göra den här avancerade verktygen tillgängliga och användbara. Så att det är inte liksom, så man inte ska känna något motstånd när att ta steget till den här BIM-världen. Det ska vara lockande så man blir bättre på sina yrken. Hur man ska tänka med BIM och AI tillsammans så är det egentligen en enastående möjlighet för oss att få tråkiga, repetitiva uppgifter egentligen att bli utförd med automatik. Vi behöver nog ställa in oss på att vi får förändra hur vi jobbar idag och förändra hur vi ser på hela arbetet omkring bygg och arkitektur och så vidare. Där det mycket mer blir också att kravställa. För det kan ju vara ett intressant perspektiv. Men i ett byggprojekt och vi ska ju inte bestämma exakt hur ska kontoren ligga i det här landskapet. Men vi kan istället kravställa. Vi vill ha jättemycket dagsljus. Vi vill ha sociala interaktioner och sådana grejer. Och då kan data kanske bättre. En AI kan ju bättre hitta den perfekta lösningen som vi aldrig har kommit på. För det är ju verkligen som när vi designar så gör vi ett utkast på ett förslag och funkar det så är vi oftast nöjda. Men om man jobbar med AI så kan den ju liksom komma fram med 100 förslag för den är inte nöjd förrän vi har valt någon av de här lösningarna. Så där tycker jag nu vi ska se det som fantastiska möjligheter för oss. Nebula är ju vårt senaste verktyg och det gör vi ju för att hjälpa folk med att hantera data i molnet. För det kan vara en beställare, det kan vara en annan aktör eller vi har med eget datamoln och så vidare. Eller det kan vara olika system också. Och då ska man kunna hantera data som är placerad på flera olika ställen. Och där är Nebula enastående enkel verktyg för oss. För det gör det här annars väldigt, väldigt komplicerat med att flytta data. Det gör det till att det bara pågår med några enkla knapptryckningar. Så man känner liksom inte ens av man är ute och jobbar med datamoln både i USA och i EU och så vidare. Så det automatiserar mycket av de här grejerna. Något av det jag ser fram emot med Nebula det är att vi ska kunna göra de här oftast tråkiga, triviella arbetsuppgifterna. Automatisera dem. Så att för det första att det blir gjort, för jag är väldigt ledsen när man ser att det inte blir gjort när man folk hamnar klistrat för att man har inte haft backup eller så vidare. Så jag kan förhoppningsvis vara den som hjälper folk då att få mer tid för det som är kul. Det är liksom så, har jag valt att bli arkitekt eller konstruktör så gör jag inte det för att jag vill hantera IT-data eller flytta data mellan olika serverplattformar eller så. Då gör jag det för det jag tycker det är roligt att designa konstruktioner och byggnader. Och kan vi ta bort alla de här IT-tekniska delarna så blir det mycket mer tid att vara arkitekt och ingenjör.